En kedar os hoppas att det ni vet hur den ser ut. Har formen av en halv cylinder. Så det skulle vara lite så där också. Så. Så. Så ser kedar os. Så. Okej. Och en pressos har formen av ett prisma där basytan är en triangel. Så det kan se ut så här. Så, hoppas jag att ni ser den. Kan se ut så. Ja. Båda ostarna är 7,5 cm höga, så den här tjockleken på dem är 7,5 cm. Där 7,5 cm. Frågan är vilken os har störst volym. Så är vi är lika med cylinder. Vi säger vi cylinder. Då är det halv. Så är vi b multiplicerar med h dividerar med 2. Och då har vi b, alltså radien upphöjt till 2. Det är en cirkel. Det är en cirkel så. Så multiplicerar med p multiplicerar med h dividerar med 2. Så har vi diameter är 16. Så har vi radien är 8 upphöjt till 2. Multiplicerar med p multiplicerar med 7,5 dividerar med 2. Så har vi 64. Multiplicerar med 7,5, dividerar med 2, så har vi 240 kubikcentimeter. Så, prästost, så volym av en prisma, eller prästost den här gången, så har vi där en stort B, multiplicerar med H, basen är en triangel, så A multiplicerar med B, multiplicerar med h dividerat med 2. Alltså den här är bara för stort b. Där. Så har vi. Om vi kallar. Den här höjden. 16 cm har ingenting att göra med 7,5. Det handlar om den här triangeln. Så om vi kallar h där som är b. Det blir mycket bättre. Så har vi 11 multiplicerat med 16 multiplicerat med 7,5. Dividerar med 2. Så har vi 16 dividerar med 2 är 8. Så om vi kan räkna direkt den där. 11 multiplicerar med 8. Multiplicerar med 7,5. Så har vi 660 kubikcentimeter. Den här är ungefär. Om vi räknar 240 p. Så har vi 754. Cirka 754 kubikcentimeter. Så svaret är. Svar, kedarost. Ost har störst volym.